dagens kallblodslopp så ser vi en som har en huvudroll i det loppet här. Han heter Speedo, är ungefär, hur hög är han? Ska man skrisa? 55-60 centimeter kanske. Ja, och det är då Edales Maltes reskamrat idag. Hur har Speedo rest från Boden och hit? Han har rest med beröm godkänt. Ja. Han tyckte kanske 90 mil var nog så långt, men det gick jättebra. Och nu han hamnar här då i Stefan Melanders stall bland alla stjärnor på V75. Ja, han är en av många stjärnor här i stallet. Ja. Hur tror du det kommer gå för Malte då idag? Jag hoppas och tror att det kommer gå jättebra. Det är väl just resan som kan vara det som ställer till det lite grann. Han har stått 90 mil, men det verkar väldigt bra i förväg i alla fall. 5 minuter. Här har vi kretsen kring Edales Malte. Mindre än en minut till start och du sitter i solstolen här. Ja. Är du nervös, Uffe? Så är jag nervös jag aldrig varit. Men ska du inte ställa dig upp? Ja, med tid, ja, när upploppet kommer. Vi kan vara snabba då. Kör 24 nu. Det är bara att se till att han håller på benen. Han är på. Det kommer jag göra. Bara han inte felar. Bra. Oj, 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 oj. Bra. Ja, men de kommer ju kapp där. Ingen fara. Säg inte det. Oj. Gud vad bra. Vad säger du för? Tack. Nu kan ni hela ansiktet. Varför du ställde dig upp? Ja. Tack. Ja, jävla bra hage va? Ja. Tack för att jag är den bästa. Oj, oj, oj. Edales kepsen på huvudet och på t-shirten. Där kan du stoltsera med nu, Fredrik. Ja, nu känns det ändå roligare att ha de här kläderna på sig. Annars kanske man får gå ut med ridå bakvägen. Men nu kändes det jättebra. Vad säger du då om dagen? Allt klart över förväntan måste jag säga. Summeringen är ju bara fantastisk. Du var ju lite tagen när jag intervjuade dig. Ja, det blir ju så i stridens hetta lite så. Det var jag med. Ja, det är bra. Jag tyckte du jag har aldrig bra. Skakat så mycket i en intervju. Var det så? Ja. Det blir så. Har du förstått att Malte har vunnit på V75? Ja, nu börjar det smälta in. Det kommer nog kännas ändå roligare ikväll när man sätter sig ner och ser lite repris på tv och så. Det ska bli jättekul, men en otroligt härlig känsla. Mm. Och här står ju han liksom som har säkert bidragit stort till det här. Ja. Speedo. Ja, utan Speedo hade det aldrig gått. Det tror jag inte. Nej. Han har pratat med Malte till rätta hela vägen och förklarat hur livet går till och vad man ska prioritera. Hur har Speedo tagit dagen då? Jag tycker han har tagit en med ro. Han har aldrig fått så mycket uppmärksamhet som just idag. Jag han tror fått han är med. Mycket? Ja, han har blivit så väl behandlad av alla och blivit fotograferad i stort sett hela dagen. Har han? Ja.
Men det är inte klokt. Vad händer ikväll nu då? Nu ska vi tillbaka till Siljansbanens camping där vi har ställt upp husvagn och äta lite gott och fira framgången.